Välkomna till El Kantawi Golfklubb i Sousse, Tunisien. Den här golfklubben har två stycken 18-hålsbanor. Den första öppnade 1980, kallas Sea Course. Ligger nära havet och det ger en del extra utmaningar i med vindarna från havet emellanåt. I början av 1990-talet öppnades Panorama Course, som ligger längre in mot land och har en del extra utmaningar i med nivåskillnader. De har en del höjda tior och utslag ner mot en lägre green. Det är väldigt spektakulära hål. Och dessutom så har man en fantastisk vy över El Kantawi och ut mot havet från de höga höjderna. Panorama signaturhål är nummer 17, ett ganska kort par 4 hål. Man slår ut från en ganska hög plats och därefter så har man på en mycket lägre nivå green och som ni ser även ett vattenhinder som gör det extra svårt att klara det här hålet. På golfklubben finns naturligtvis även en driving range och en putting green. I klubbhuset finns en liten restaurang med diverse mat och faktiskt en väldigt bra meny för att vara en sån liten golfklubb. De har även en liten pro-shop med bra priser. Och i det här området så finns även naturligtvis massor med hotell att välja mellan. Vi kan även boka upp en hel familj eller en hel släkt i området på ett hotell eller flera hotell. Och sen lägga på golfen på bara de som ska golfa. Om ni måste ha en golfbil och alltså inte kan spela utan en golfbil, så finns det möjlighet att förhandsboka direkt på golfklubben. Då måste ni uppvisa ett läkarintyg. Men det är alltså direkt med golfklubben som ni bokar upp golfbilen i så fall. Då har vi kommit till slutet av den här lilla introduktionsfilmen för El Kantawi Golfklubb. Jag hoppas ni har tyckt att den var intressant. Och det är som ni har sett två stycken jättefina och väl underhållna 18-hålsbanor som väntar på er. Om ni vill ha mer information eller om ni vill ha förslag på en resa för ett par, en familj, en klubb eller en hel släkt, så tveka inte utan hör av oss till oss på det tur. Så hjälper vi er. Tack för den här tiden och jag hoppas jag hör av er.